vägen den är. Hallå och välkomna till Jeppe och Mackan. Detta är avsnitt 11. Vi är i Las Palmas. Två nätter på ett väldigt trevligt hotell. Först och främst vill jag bara säga så här. Vi måste utbringa en liten färskpressad tropikal. Det är den inhemska bira. Johansson, bartender. Tackar, tackar. Varsågodans, varsågodans. Och så utbringar vi en skål. Det gör vi verkligen. För en trevlig helg. Det här blev en liten spontanare kan man väl säga. Vi hade tänkt att vara ute först på gatan, men... Hitta någon park, stranden. Men våran kameraman vägrar. Så det fick bli hotell. Våran kameraman fixar ett riktigt schysst hotell till en bra peng. Ja, verkligen. Så nu snackar vi kvalitet. Vi har fått det här hotellet i en gåva. Muchas gracias, Hotel Cristina. Me gusta mucho este hotel. Qué bonita. Cerca de playa, de ciudad, todo. Muy buena, pura vida. Så han fixat fint hotell, vi klagar inte. Det är ett riktigt schysst ställe, så vi njuter lite extra just idag. Ikväll ska vi på tapasfest. Varje torsdag Las Palmas så är det något riktigt, riktigt fett. Vad betyder tapasfest? Det innebär en hel gata, tapas överallt. Vi snackar bira, en euro stycket, fullt med senoritas. Det är där man hittar den spanska kulturen. Kunde inte sagt det bättre själv. För ni som inte vet så är Las Palmas lika stort som Malmö. 400 000 invånare. Liten storstad kan man säga. De har ett lag i La Liga, högsta divisionen i Spaniens fotbollsserie. Spelade lika mot Real Madrid senast, vilket var stort för Las Palmas. Det är alltså en stad med puls. Det är väldigt mycket att se här. Nu börjar det bli mörkt, så nu ska vi snart vandra inåt och ni ska få se hur vi kommer bo den här helgen. Följ med! Okej, då är vi alltså i master bedroom där jag och Mackan ska sova i natt. Välkomna in! Som ni ser så är det jävligt mycket space. Vi fick en minisvit. Eat pussy, not cow. Mackan, ska vi visa andra delen? Det här är bara början. Yes, följ med till badrummet. To the left. Badrummet. Everything I like goes to the left. Left and right, fuck and fight. Som ni ser, det är en minisvit. Vi har valt ett handklädd. Här kan vi tvätta händerna, göra oss rena och fina. Jävlar vad det är där. Jag tror jag behöver lite 556. Eller lite jävla olja. Det vi tycker är det bästa med den här minisviten, det är att den här bidén talar för sig själv. Varför torka sig med papper när man kan tvätta röven med vatten? Detta är våran framtid, gott folk. Kan jag säga så här, papper, det är trä, det kommer från naturen. Spara jorden, köp hem en sån här. 250 euro stycket. Testa den man, våga. Nu ska vi visa vår kameramans gästrum. Vi kallar det för Playboy Mansion. Snackar vi Paradise. Det här är alltså kameramannens. Jag skulle vilja kalla han för Olek. Vi kan inte säga hans riktiga namn, men Olek skulle väl ha som nämningsnamn. Kommer att ha en stor betydelse för Jeppe och Mackans framtid. Vill han liksom ha allting på scen? Låt han. Som ni ser så har jag mycket energi och jag och Mackan älskar att skicka över energi till er gott folk. Jag älskar era positiva kommentarer. Fortsätt med detta för det gör mig så glad! Havsutsikt rakt från fönsterrutan. Vakna upp liksom lite halvgroggig på morgonen. Havet! Är det typ sol och badbyxor på eller? Det är den känslan jag vill ha när jag vaknar. Det är den typen av service jag vill ha från mitt hotell. Varför? Inte vill ha mer än en buffé på morgonen! Det handlar om prestanda! Nu ska vi lösa Mackans tofs här. Som ni ser så har han skaffat sig på riktigt feta Pirates Rings. Vi närmar oss båtlivet och vi börjar förbereda oss mentalt. Jag säger bara så här, det var en jävligt bra behandling. Kändes jävligt bra, den får 5 av 5 toasters. Jag måste ta en titt själv. Alltså, jag känner mig så jävla pryd på något sätt. Jag kallar mig för Manga 2012, Jackie Chans kusin, fast tecknad. Hej,
Väldigt enkelt gjort alltså. Lite känsla, lite urban, nothing paste. Så får vi det här fixat på en gång. Mina damer och herrar. Can you do the creep walk? Can you do the crap walk? Då har vi lämnat hotellet. Nu ska vi ta en taxibil ner till Viguetta. Det är där tapas, festen håller hus. Grabbarna är redo. Och ja, hon är jävligt trevligt, man kan väl säga. Jag är törstig, en bira nu. Lite tapas, gå runt och kika. Lite liveband och sånt. Jag njuter, jag mår jävligt bra alltså. Vi återkommer alldeles strax när vi har kommit fram till Viguetta helt. Här går vi alltså mot katedralen i Las Palmas. Som ni ser, det är väldigt, väldigt gamla byggnader. Och det betyder alltså att vi är i gamla stan. Full fart framåt, håll tätt bakåt. 1832 i den här byn. Det tog alltså ungefär 25 år att färdigställa den här katedralen som är unik. Invändigt mosaiken, tekniken och akustiken ska vi inte ens tala om. Helt otroligt. Vi är i Viguetta, som ni ser så är det väldigt, väldigt mycket puls idag, mina vänner. Vi har druckit några goda bira, käkat lite nice tapas, smått väldigt goda veganska rätter även. Nu är next level, en takterrass, ta en liten mojito, njuta lite. Carpe diem. Okej, nu är vi i hissen på väg upp till takterrassen, det är riktigt fett. Där ska vi sitta med varsin paraplydrink och bara relaxa. Häng med. Kommen. Vi har vilat ut oss, ätit en väldigt god frukost. Nu ska vi på stan, kolla läget. Vi har träffat två stycken extremt trevliga människor som bor bredvid oss på hotellet. Och de kommer ifrån Wales. All right, Snapchat, I'm here with my Welsh partners. What are you doing? Welsh. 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 Ett enkel Johansson! Nu är vi på Las Canteras och vi ska avnjuta en kall pilsner. Vi har gjort väldigt mycket trevliga saker idag. Mackan och vår kompis där inne är och handlar lite bira. Om ni tittar ut här så har vi stranden precis bredvid oss. Men, mina damer och herrar, låt mig presentera. Let me introduce. This is our new neighbor from the hotel. What can you say about Sweden? Fucking cool, I don't know anything about it. Oh, so nice. How are you? Right. Go away. Oh my god. Nice. Two minutes. Hey! Gracias. Everyone together. Gracias. Peace and love. Hey! Yo! Las Palmas, vad händer? Det är Jeppe och Mackan. YouTube, what's up? Tar vi en skål för en underbar helg i Las Palmas. Fantastiskt trevliga dagar.